allesammans och välkomna till vad jag tror kommer bli den mest negativa recensionen i den här kanalens historia. Och jag är super sorry för jag tycker inte om att göra negativa recensioner. Men idag ska vi prata om Kylie Skin. När Kylie Cosmetics släpptes i Sverige för några veckor sedan, månad sedan, tiden ni vet bara sticker iväg, så köpte jag allt smink. Den videon är redan uppe på min YouTube-kanal och där pratar jag också om Kylie Skins hudvård. Och då sa jag det, vill ni ha en riktig recension på grejerna? Och då sa ni definitivt. Så jag bestämde mig att köpa hem alla grejerna. De har sedan dess också släppt 2 stycken saker, nya saker som jag kommer prata om, som jag inte pratade om i den videon. Och jag köpte också hem kroppsprodukterna som jag nu har testat och nu ska berätta hur det är. Lite bakgrundshistoria om mig. Jag har en torr hudtyp. Jag har inget smink på mig idag för att ni ska få se min hud. Jag har atopiska eksem runt min mun, atopiska eksem runt mina ögon. Jag är väldigt torr året runt, men jag är absolut som värst torr nu. Kroppsmässigt så har jag eksem över hela min kropp, från fötter till, vad heter det, hårbotten. Känslig, ja, när jag är torr. Tar jag hand om min hud och inte är speciellt torr så är jag inte heller speciellt känslig. Saker som ofta irriterar min hud är vitamin C och parfym. Och då är det oftast inte syntetisk parfym som är min akilleshäl. Jag måste bara, det kliar här i mitt ögonbryn, som är min akilleshäl, utan det är eteriska oljor. I de här produkterna så är det parfym. Jag kan inte riktigt svara på från vad parfymen kommer, men jag ska snart berätta om produkterna. Jag tänker att vi hoppar rakt in i den här videon. Och jag kommer inte att klippa in några klipp när jag använder produkterna av den enkla anledningen att min hud hatar de här produkterna. Alltså, jag trodde ändå så här, okej, det är väldigt sällan som jag tycker genuint att någonting är dåligt. Oftast så är det så här, det finns någonting bra med produkten, det finns någonting som passar för någon, men jag vet liksom inte vem det här ska passa. Så jag ska berätta mer. Vi börjar med kroppsprodukterna. De har släppt en coconut body lotion och en, vad heter den? Den heter bara coconut body scrub. Scrubben är faktiskt helt ok, trevlig. Hade den inte varit så mycket dyrare än typ en, jag vet inte, en skrubb från typ AK eller något annat billigt apoteksmärke, då hade jag kunnat tänka mig att köpa den igen. Och jag älskar faktiskt det vita och det rosa. Den här delen av Kylie Skin påminner otroligt mycket om Kaya Skin. Eller snarare, Kaya Skin påminner verkligen mycket om den här. Det är också de enda likheterna. Men det här är liksom inte för mig. Eller jo, den här är för mig, men inte prismässigt. Alltså jag kan inte motivera prislappen på skrubben för kroppen när det inte är någonting speciellt. Det funkar precis lika bra som om jag skulle ta en tvål och lägga, jag vet inte, socker i den och skrubba min kropp. Alltså, det finns liksom olika fördelar med olika skrubbar, antingen att de är väldigt snälla men effektiva eller otroligt, vad ska man säga, otroligt riviga är det många som gillar om man ska ta bort till exempel brun utan sol och så. Men den här är liksom bara jävla mellanmjölk. Det är ingenting som sticker ut åt något håll. Doften, fantastisk. That is it. Och när det kommer till body lotion så är det lite samma problem där, förutom att jag tycker inte att den återfuktar. Notera att jag är en väldigt torr person och jag använder speciella krämer som jag brukar prata om lite på mina kanaler, som jag gärna rekommenderar för mina eksemområden. Men på resten av kroppen, alltså jag har ju liksom inte eksem på varenda centimeter utav min kropp, utan jag har dem som är hivor, tänk så här stora som en handflata liksom, över hela kroppen. Och på alla andra ställen som mage har jag till exempel inga, eller baksida av lår och sånt, då kör jag vanlig body lotion. Och den här återfuktar liksom inte. Jag som är torr upplever liksom att det blir, okej, först är det lite fet och sen sjunker den in väldigt fort och sen försvinner den bara, puff. 10 minuter senare är det som att, det är i och för sig en bra grej, att det känns som att man inte har smört in sig superlång tid efter. Men jag liksom, no. Alltså jag förstår inte, jag gör inte det. Så Kylie Skin för kroppen får ett pass. Och det var allt annat också, I'm so sorry. Ska vi prata om de nyaste produkterna? Först kan vi prata om den här som fortfarande är i sin kartong, för den här ska jag returnera. Jag har inte ens tagit upp den ur kartongen, men jag ville visa upp den så att den inte försvinner. Det går att öppna kartongen utan att jag tar bort någon typ av plombering. Så här ser den alltså ut, precis som all annan Kylie Skin. Det här är den enda produkten alltså som jag inte har testat ordentligt. Alla andra produkter har jag testat jättemycket. Och varför rekommenderar jag då inte den här? Eller varför tänker jag inte ens applicera den här på mitt ansikte? Jo, för att det här är en Walnut Face Scrub. Och jag är inte en sån hudvårdsfantast som är supernegativt mot
skrubbar med textur. Jag tycker att det finns en time and a place för en fysikalisk skrubb, alltså någonting som har kon som ger friktion och du tar bort döda hudceller. Men jag skulle aldrig, alltså jag skulle inte säga aldrig, men alltså det skulle typ inte hända att jag använder en skrubbprodukt med just bålnatt eller någon typ av nötskal eller något så. Varför? Och då menar jag framförallt på ansiktet. Kroppen, nej, lite mer, inte så petig, men det är huden är så mycket känsligare på i ansiktet. Och varför? Jo, för att krossat skal så här, oavsett hur små, oavsett hur du filar ner dem till sina små grejer, så kan de ha vassa sidor. Och det betyder helt enkelt, om du bara krossar en nöt så kommer du liksom få massa krossade nötbitar, obvi. Och då blir det en del kanter vassa. Och dessa små valnötsbitar kan liksom skada huden och ge någonting som heter micro tears. Det här kan ni googla på om ni vill veta mer. Skriv typ så här why not walnut scrub, så finns det människor som kan beskriva det mycket mer än mig. Men det är helt enkelt jättevassa nötskal som kan göra små hål och skada huden. Och det är inte bra för någon, oavsett hudtyp. Så I will not use this, men jag köpte ändå hem den och tänker faktiskt lämna tillbaka den, så. Sorry, but I am not sorry. Vi pratar om de andra nyheterna, eller? För det första så, sedan lanseringen, även om de tillhörde, jag tror inte att de är nya produkter för Kylie Skin, utan det var bara att de inte var med i den ordinarie, vad ska man säga, i den ordinarie lanseringen, så har de släppt ett vitamin C-serum och en makeup melting cleanser. Och om vi börjar med serumet, ett vitamin C-serum ska ju ge liv till huden, jobba mot en jämnare hudton och så. Jag har jättesvårt för vitamin C. Det finns kanske, ja, om jag har testat 10, jag bara kör något här nu då, 10 vitamin C-produkter, så funkar inte 8 av dem på mig. Jag bryter direkt ut, för att det är någonting med vitamin C. Ofta tyvärr, jag kan inte säga att det är därför, men det enda jag sett, ofta tyvärr på billigare vitamin C-produkter så funkar inte det. De enda vitamin C-produkterna som min hud mår bra av är till exempel Medicates C Tetra Serum eller Sandy Riley, så de kostar 900 000 spänn liksom. Och det är samma sak med det här. Jag kunde använda den 2 dagar innan jag hade såna här. Nu har jag lite här för att jag har haft mens ganska nyligen och sen rivit på dem. Men om ni någonsin har känt på er så här, så kan man få som såna här inkapslade. Det är liksom inte finna riktigt, utan det är som en liten kapsel på insidan. Och såna får jag över hela ansiktet med den här direkt. Jag kunde direkt svara på att det var den här. Sekunden jag slutade med den så tog det 2 eller 3 dagar, så mådde min hud mycket mycket bättre. Så jag gillade inte den här överhuvudtaget. Med det sagt så gillar jag faktiskt verkligen förpackningen. Den är i glas och den är supertrevlig pump, supertrevlig allting. Så den här är inte alls dum, but I'm never using it again. Makeup melting cleansen är totalt jävla värdelös. Och det säger jag egentligen, alltså jag säger det så jävla motvilligt, men den här, den löser inte upp någonting. Tar inte bort vattenfast mascara, löser inte upp solskydd ordentligt, löser inte upp liquid lipstick. Alltså alltså alla mina såna här long lasting produkter på huden som är svåra att få bort, löser den liksom inte upp. Så jag tycker helt enkelt om den. Det finns ingenting. Varför skulle jag använda en makeup melting cleanser som inte smälter bort sminket? Eller? Is that just me? I don't know. I don't like it. Jag vet inte vad jag ska svara. Jag har gett den här en fair amount of chances. Alltså jag har testat den med olika baser, med andra produkter till på olika sätt. Med såna här återanvändningsbara pads, bara med sig själv, med vatten, utan vatten. I can't make it work. Det här är antagligen den produkten tillsammans med tonern som jag var mest taggad på och som funkade sämst. Så I'll never use that again. Det var de 2 nya grejerna. Sen är det de här 5 grejerna då som jag pratade om i förra videon. Vi har rengöringen. Det är en trevlig rengöring. Jag gillar mousse, vad ska man säga den här. Det här är nog den enda produkten som jag planerar att ha kvar i min kollektion. För den här kan jag ställa typ i duschen. Om inte annat kommer typ Fredrik, som skulle kunna ha typ, jag vet inte, dubbeldusch i ansiktet, göra slut på den. Men, eller typ, jag kan använda den på kroppen, I don't know. Men, alltså det är bara en vanlig rengöring. Jag tyckte först inte att den var så dum, men alltså jag blir så torr av den här. Alltså jag blir så torr av den här. Det står att man inte ska, att det inte ska torka ut huden, men jävlar vad det strippar min hud. Jag är som ett liksom torrt, I don't like it. Alltså jag gör inte det. Med det sagt,
om du är lite mer oljig eller lite mer normal kombo så kanske du skulle tycka om den. Men spontant så hade inte jag rekommenderat någon en sån här strippande cleanser. För även som oljig eller du vet så, så behöver du fortfarande behålla naturliga oljor och fukt i huden. Och du vill inte använda rengöring som strippar allt det. I'm just saying. Moisturizer, face moisturizer, face moisturizer är också helt okej. Jag gillar inte doften på den här. Jag vet inte vad jag ska säga. Alltså alla produkter luktar egentligen inte så starkt, men det försvinner liksom inte. Om jag lägger den här på mitt ansikte nu så luktar det lite typ, inte alkohol men kanske så här lite starkt, lite kemiskt. Och alla produkter är ju kemiska givetvis. Hela dagen. Och jag kan inte riktigt sätta fingret på det, men jag tror att det måste vara moisturizer. Och jag gillar den inte. Men gör inte det, I'm sorry. Jag gillar dock, älskar dock förpackningen. Men jag har svårt här också. Har man kanske absolut inga problem med sin hud, man har en helt normal typ, inte så mycket, inga akne, finnar, ingen torrhet, inga eksem, då kanske den här kan funka bara som en basic bitch moisturizer under smink. Men då kan du också gå och köpa en basic bitch moisturizer ifrån, jag vet inte, Apolosophy på apoteket liksom för en 50-lapp. Why would you spend your money on this? I would not. Ögonkrämen, precis samma sak som moisturizern. OK, men ingenting speciellt. Jag vet inte ens vad jag ska säga om den längre. Jag tyckte först, alltså för det första så älskar jag applikatorn. Alltså verkligen. Och jag, så, jag har jättesvårt för färgen. Jag lämnar som en gul hinna. Ni ser här lite på min hand när jag smör, eller jag hopp, nej ni gör kanske inte det. Men jag ser, det blir som en gul hinna på min, vad heter det, hud. Och jag har liksom svårt, de nämner ingenting om det här. Det ska bara vara att det är liksom så här contour eye cream som ska återfukta och blablabla. Jag gör inte ett jävla dritt. Allt det gör är att få min concealer att separera. Och gud, jag hatade de här produkterna lite mer än vad jag trodde. Jag vet inte, jag gillar inte den här heller. Det är liksom ingenting speciellt överhuvudtaget. I'm super sorry. Den här hade jag ju skit mycket förväntningar på. Milk toner, den har en superhärlig konsistens. Oj, ni ser inte ens någonting. Alltså den har en väldigt tjock konsistens. Alltså den är liksom inte helt rinnande utan den ser ut som någonting otroligt snuskigt. Vad ska jag nu göra av allt det här, Margareta? Så jävla orutinerat, jag har en papperskorg här, jag får hälla den där i. Så jävla orutinerat. Mitt största problem med den här är, alltså doften. Den heter i och för sig Vanilla Milk Toner. Men det här är mer doft. Det är mer doft i den här tonen än vad min parfym ger. Alltså Fredrik har vid flera tillfällen bara, åh, vilken vaniljparfym är du på dig idag? Och då har inte jag tagit något, för vaniljparfymer är ju min favorit, jag har ju massor. Och han bara, vilken har du på dig? Jag bara, I don't have one yet. Så stora förhoppningar. Så många som älskar den här. Jag förstår inte hur någon skulle kunna stå ut med den här. Den torkar inte ut min hud, men den gör också ingenting för min hud. Alltså jag älskar såna här mer milky toner essence produkter. Men alltså det här, alltså den här har ingenting på typ kombucha essence ifrån Dr. Shuracle, säger man. Eller du vet så, alltså it got nothing on it. So I would not buy this. Det här är faktiskt också en helt ok produkt. Det här är face masken. Och den är, alltså ska jag säga, ja ni kan få se. Den är ganska rik. Nu ska vi se här, jag ska sätta på korken bara. Den är ganska rik, men den är liksom inte riktigt rik nog. Jag gillar en över natten mask som måste kunna sitta också hela natten. Jag är en sån här person som är uppe och springer på nätterna. Och om jag har en nattmask på mig så vill jag ju känna mig återfuktad hela natten. Det gör inte jag med den här. Den är fet men inte dunderfet. Det är en helt ok nattmask, alltså. Jag har testat många, jag har ett makeup wipe set här. Jag har testat så mycket nattmasker för det är ju typ en av mina absolut favoritsaker att testa. Jag som är torr älskar att använda nattmasker varje natt som återfuktande masker liksom så. Det jag däremot har använt den till, det är att lägga ett lite tjockare lager med mask precis innan jag sminkar mig. Alltså jag lägger på lite, alltså inte ett jättetjockt lager men mer än en dagkräm. Och sen så sveper jag bort eller masserar in överflödet innan jag börjar, eller innan, alltså jag gör ju alltid mina ögon först och sen basen. Så medan jag gör ögonen så tar jag då den här. Funkar helt ok bra. Alltså verkligen, men återigen här, ganska parfymerad. Och gör liksom inte tillräckligt. Alltså
En hydrating face mask måste ju vara mycket mer återfuktande än till exempel en dagkräm. Why would I use it? Annars liksom. Men jag vet inte. Jag får liksom ingen... Förlåt. Jag satte någon lite damm här i halsen. Jag får liksom ingen kick för min torra hud överhuvudtaget. Och det är min sjukt negativa Kylie Cosmetics recension. I'm so sorry. Jag vet att ni var jättetaggade. Men ungefär lika besviken som jag blev på hudvården blev jag ju även på sminket. Med det sagt så gillar jag faktiskt en del av sminket riktigt bra från Kylie. Brunpennan, highlighten, läpphänderna. Supertrevliga. Men that's about it. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera och lämna era tankar här nere om Kylie Skin. Så syns vi igen snart. Hejdå!